Tjena som anser det, men välkomna till en ny video. Och idag så tänkte jag bara göra en snabb video om ska jag vara en CSGO-kanal eller Minecraft-kanal? Should this channel be a Minecraft-channel or a CSGO-channel? I like the both of the game, so yeah. Fast, ja, det var till de som inte är svenska på kanalen, fast ja. Alltså jag gillar båda spelen, så ska vi ha CSGO-kanal eller Minecraft-kanal? Ja, det där var nog allt. Jag vill kommentera om det ska vara en CSGO-kanal eller en Minecraft-kanal. Lämna en kommentar i description, då. Ja, eller i kommentarsfältet. Så allting för mig så. Hej då.